Hej och hjärtligt välkomna till SNS och dagens rapportlansering. Mitt namn är Therese Lind och jag är forskningsledare här på SNS. Jag kommer också leda dagens samtal. Dagens rapport är en del av vårt forskningsprojekt Hållbar samhällsbyggnad. Inom det här projektet så belyser vi hur förändringar i demografi och urbanisering lett till nya krav på samhällsbärande sektorer, däribland bostäder, transport, infrastruktur och energi, som dagens rapport berör. Närmare bestämt så kommer dagens webbinarium kretsa kring elmarknaden som står inför nya utmaningar i och med ökad samhällselektrifiering. Frågan som dagens rapportförfattare ställt sig mer specifikt är om hushållen kan vara en tillgång i att underlätta denna process. Författaren av dagens rapport är Mattias Westerberg som är forskare i nationalekonomi vid Umeå universitet. Han kommer alldeles strax inleda dagens möte med presentation av rapporten och huvudslutsatser. Innan jag lämnar över ordet till Mattias vill jag dock också presentera dagens övriga talare och passa på att nämna några praktiska detaljer kring webbinarieformatet. Utöver Mattias så har vi idag med oss Sebastian Toro som är statssekreterare hos energi- och digitaliseringsminister Anders Ygeman. Sebastian kommer efter Mattias presentation att ge en politisk kommentar. Till ett panelsamtal har vi sedan med oss Anne Vadars Nilsson som är generaldirektör vid Energimarknadsinspektionen. Vi har med oss David Bjurhall som är ansvarig för pris- och regleringsfrågor vid Ellevio. Och sist men inte minst har vi med oss Anna Wolf som är sakkunnig kring framtidens energisystem vid Power Circle som är elkraftsbranschens intresseorganisation. Ett varmt, varmt välkommen till er och jätteroligt att ha er med oss idag. Också ett varmt välkommen till er i publiken. Så som det är nu så deltar ni i publiken i vad som kallas för tystläge. Det innebär att både er mikrofon och kamera är avstängda för övriga deltagare. Men vi ser gärna att ni i publiken ställer frågor till dagens talare. Ni kan när som helst ställa en skriftlig fråga genom att klicka på ikonen för Q&A så kommer jag försöka fånga upp den. Under panelsamtalet så kommer ni också ha möjlighet att ställa frågor muntligen. Det gör ni genom att klicka på ikonen för Raise Hand. På så sätt signalerar du att du vill ha ordet. Och om du i så fall får det så måste du acceptera att din mikrofon aktiveras. Sen är det bara att presentera dig med namn och gärna organisation och ställa din fråga. Om ni vill dela med er av vad som sägs här idag på sociala medier så får ni gärna använda hashtaggen SNSkunskap. Och med de korta orden så vill jag nu hälsa Mattias varmt välkommen in i bild. Tack för det och tack till SNS som anordnar det här webbinariet. Kul också att så många har loggat in och vill lyssna på det här. Jag heter Mattias och är som sagt forskare i nationalekonomi vid Umeå universitet. Jag är även kopplad till något som heter Centrum för miljö- och naturresursekonomi. Jag har skrivit en rapport som heter Den svenska elmarknaden. Är hushållen en kraft att räkna med? Och jag ser den här rapporten som ett försök att nyansera den ofta teknikcentrerade diskussion som förs kring efterfrågeflexibilitet. Men vi tar det från början. Den svenska elmarknaden står, som vi vet, inför en rad utmaningar. Vi ska in med mer förnyelsebar energi i vårt elsystem. Vi ska elektrifiera industri och transport. Och vi har också en urbanisering som pågår. Och det här ska vi göra samtidigt som vi ser att det finns begränsad överföringskapacitet i våra elnät. Det här har kanske tidigare pratats om som ett problem för framtiden, men inte minst i sommar så kan vi se att det här händer redan idag. Vi läser i media om brist på el, framförallt kanske i södra Sverige. Och vi läser om hur det här riskerar att hota jobbmöjligheter, det stoppar nyetableringar. Och dessutom så har Svenska Kraftnät beskrivit hur marginalerna för elsystemet krymper och att det kan bli riktigt knivigt om det blir en riktigt kall vinter. Så vi har en rad utmaningar i samhället som är kopplade till den här omställningen mot ett fossilfritt samhälle. Många menar att den här omställningen både kan ske snabbare och billigare med så kallad efterfrågeflexibilitet. Med efterfrågeflexibilitet så menas att man anpassar elförbrukningen efter tillgängligheten på el.
Och incitament till sån anpassning skulle då ske genom någon form av monetärt incitament, till exempel priser. Så tanken är att hushåll förbrukar mer el när det finns mycket el i systemet och mindre el när det finns lite el. Och det här kan gälla både hushåll och industri, men jag i min rapport fokuserar framförallt på hushållen. Som rubriken på det här webbinariet antyder så är ju hushållen lite av en otappad resurs på elmarknaden. De flesta hushåll möter genomsnittspriser som inte reflekterar kortsiktiga variationer i tillgången på el. Och det här gäller både för elhandel och för elnät. Så få kunder har incitament att vara aktiva kunder på elmarknaden och bidra med efterfrågeflexibilitet idag. Men om man skulle kunna realisera efterfrågeflexibilitet i ändå hyfsat stor skala, så har ett flertal studier och rapporter och analyser från både akademiker och från myndigheter och olika organisationer visat på att efterfrågeflexibilitet kan leda till väldigt stora samhällsvinster. Det kan dels minska kostnaderna för att möta efterfrågetoppar, det vill säga den punkt då elsystemet är som mest belastat. Om hushåll i den situationen kan minska sin förbrukning och sedan ta igen det i andra tider där det är bättre tillgång på el, så kan vi minska kostnaderna för att hantera sådana situationer. Efterfrågeflexibilitet kan också underlätta integrering av mer förnyelsebar energi på elmarknaden. Om folk anpassar sig efter väder och vind och hur systemet ser ut i en given tidpunkt. Och efterfrågeflexibilitet kan också minska trängsel i elnät. Så inte minst i sommar så har väl efterfrågeflexibilitet lyfts upp som ett viktigt område. Så det finns en rad stora samhällsvinster med efterfrågeflexibilitet. Sverige är väl lite av ett föregångsland inom det här området. Sedan 2012 så har alla hushåll i Sverige rätt till timmätning av sin elförbrukning, vilket möjliggör till exempel timprisavtal eller andra former av flexibilitetslösningar. De senaste åren har vi också sett, om än i liten skala, att vissa nätbolag inför tidsvarierande elnätspriser, så kallade effekttariffer. Och det pratas åtminstone om att det kommer att bli allt mer vanligare. Jag vet att det också pågår väldigt intressant arbete kring just hur man kan skapa flexibilitet på elnätssidan. Men än så länge så får man nog säga att hushållens intresse för efterfrågeflexibilitet har varit ganska svalt. Så hur kan vi förstå då det här låga intresset? Och när jag menar svalt intresse så menar jag då att få hushåll har valt timprisavtal. Många hushåll vet inte ens om att det finns den här möjligheten att bidra med flexibel förbrukning på elmarknaden. Så hur kan vi förstå varför så få hushåll förefaller ointresserade av det här? Ja, men det är ju precis det jag försöker reda ut i den här rapporten. Och det är kanske viktigt att säga också att principiellt så finns det inget problem med att hushåll frivilligt bidrar med efterfrågeflexibilitet. Och att el prissätts på ett korrekt sätt är bra. Men jag menar att det är viktigt att ha rimliga förväntningar på efterfrågeflexibilitet och vilket genomslag det kan få på marknaden på kort och lång sikt. Så därför i den här presentationen så har jag tänkt lyfta upp 4 punkter som jag tycker att man ska ha med sig när man tänker på efterfrågeflexibilitet och argumentera för det som en lösning på de här utmaningarna. För det första så innebär efterfrågeflexibilitet, alltså att anpassa sin elförbrukning, det innebär i mångt och mycket att hushållen på något sätt måste ändra sina vanor. Och som vi alla vet så är det ganska jobbigt att ändra vanor. Och vad menar jag med det här då? Jo, till exempel väder, arbetstider, dagliga vanor. Allt det här innebär restriktioner på hushålls elförbrukning. Hushållen bestämmer inte bara sin elförbrukning utifrån priser i en rådande tidpunkt, utan också en rad andra faktorer som sätter mer eller mindre rigida restriktioner på hushållens elanvändning och också på hushållens möjlighet att anpassa sin elanvändning
Jag menar att många studier och rapporter har underskattat eller i värsta fall ignorerat de här kostnaderna som är associerade med att ändra vanor. Jag tror att det är en viktig poäng att ta med sig. För det andra, stora samhällsvinster är inte samma sak nödvändigtvis som stora plånboksbesparingar för enskilda hushåll. Även om det skulle vara så att hushåll gör orimligt stora förändringar i sin elförbrukning. Det kan visserligen få stora samhällsvinster. Men för det enskilda hushållet så leder det oftast bara till en kostnadsbesparing på ett fåtal kronor. I min egen forskning så har jag visat att till exempel om hushållen flyttar all förbrukning 5 timmar framåt. Det vill säga alltså laga middag mitt i natten mer eller mindre. Så sparar de endast ett par procent av sin dagliga kostnad på el. Det gäller att komma ihåg här att stora samhällsvinster är inte samma sak som stora kostnadsbesparingar för enskilda hushållet. Och mycket av det beror på att elpriser idag inte varierar jättemycket mellan timmar. Och som vi har sett i sommar också så har elpriserna också varit väldigt låga. För det tredje så kräver hushållen en betydande kompensation för att vara intresserad av efterfrågeflexibilitet och bidra till elsystemet genom att anpassa sin förbrukning. Några kollegor till mig vid Umeå universitet har studerat det här genom så kallade valexperiment. Och det finns även sådana här studier från andra länder och andra kontexter. Där man ställer hushåll inför hypotetiska begränsningar i elanvändning. Och så frågar man dem om önskad kompensation för att gå med på de här hypotetiska begränsningarna. Och det här kan då ge en monetär värdering av den här onyttan som det innebär att faktiskt begränsa sin elanvändning. Mina kollegor visar att de här kompensationskraven är betydande och framförallt när vi jämför med de potentiella kostnadsbesparingarna som hushållen har möjlighet till genom till exempel timprisavtal. Hushåll uppger i genomsnitt att de vill ha 6 kronor per dag för att skjuta på disk och tvätt och 4 kronor per dag för att sänka värmen. Det här är då betydligt större summor. Även om det kan låta lite så är det faktiskt betydligt större summor än vad det faktiskt finns att tjäna idag på elmarknaden genom att bidra med flexibilitet. För det fjärde, hushållens priskänslighet är låg. De flesta studier som har studerat hushållens priskänslighet när det kommer till el visar att hushållens efterfrågan är inelastisk, alltså att den är prisokänslig. I min egen forskning till exempel så har jag visat att om priset stiger med 1% så minskar bara förbrukningen med 0,01%. Och vad innebär det här för efterfrågeflexibilitet då? Jo, men det innebär ju att även om hushåll möter prisvariation, antingen genom timprisavtal eller genom effekttariffer, så kommer förändringen i förbrukningen att vara väldigt liten. Så att även om hushåll signar upp för efterfrågeflexibilitet så kanske vi inte ska förvänta oss så jättestora förändringar i förbrukning. Och det här gäller även om prisvariationen är relativt stor. Nu är det säkert många av er som tänker, ja men det där gäller ju bara i nutid. Idag så ser elmarknaden ut på det där sättet. Men i framtiden så kommer det här i mångt och mycket att förändras. Och ja men visst, det finns massvis av spännande grejer i framtiden. Dels så kan vi tänka oss att mer förnyelsebar el i systemet kommer att skapa större prisvariation. Och därmed större monetära incitament. Det pågår lite av en teknikrevolution kan man säga med ny teknologi för automatisk styrning av elförbrukningen som till exempel att värmepumpar automatiskt optimerar efter spotpriset på el. Vi ser även att det blir fler och fler elbilar. Vissa beskriver dem som rullande batterier som också kan bidra till att underlätta för hushållen att bidra med efterfrågeflexibilitet. Och vi ser också en digitalisering och en resa mot smarta hem som man brukar kalla det. Dessutom ser vi också nya marknadsaktörer och marknadsmodeller. Till exempel så kallade aggregatorer. Som är ett tjänsteföretag kan vi beskriva dem om. Som aggregerar och koordinerar och säljer hushållens efterfrågeflexibilitet på till exempel balansmarknaden. Så i framtiden så kan vi tänka oss att incitamenten blir större, kostnaderna kan bli mindre och det finns också nya aktörer som förändrar landskapet. Men jag
Och det pågår jättemånga spännande projekt både i Sverige och i Europa kring just efterfrågeflexibilitet och ja, men till exempel aggregatorer eller elbilar och så kallad vehicle to grid. Men jag tror att det är viktigt att komma ihåg också när vi läser om de här projekten. Det gäller att komma ihåg att många av de projekten sker i väldigt liten skala. Det är inte säkert alltid att man har randomiserat vilka hushåll som ingår i de här studierna. Så jag skulle vilja hävda att åtminstone i många fall så är generaliserbarheten i de här små projekten oklar. Det är klart att om ett hushåll får installerat styrutrustning så kommer det att påverka deras förbrukning. Det tror jag absolut. Men en rimlig fråga att ställa sig är, ja, men kommer genomsnittshushållet, kommer gemene man att faktiskt investera i sån utrustning? Det kommer alltid att finnas ett fåtal kunder som tycker det här är jättespännande, jätteintressant och förmodligen också ganska enkelt. Men när vi pratar om framtiden och pratar om alla de här tekniklösningarna så måste vi också fundera på, kommer hushåll att köpa det här? Och forskning tar tid. Idag vet vi inte jättemycket om efterfrågeflexibilitet i framtiden av naturliga skäl. Det jag tror kommer att gälla även i framtiden är att det kommer krävas tillräckliga incitament för att investera i till exempel styrutrustning. Och med tillräckliga incitament så menar jag inte bara att kostnadsbesparingarna från flexibiliteten ska täcka investeringskostnaderna för just styrutrustningen. Utan det ska också kompensera för den här upplevda onyttan som hushåll upplever i och med begränsningar. Forskning har också visat att just begränsningar av hushållens förbrukning upplevs som att de inte har full kontroll, att det är lite jobbigt. Och forskning har också visat att hushåll inte alltid litar fullt ut på olika marknadsaktörer. Och det är också perspektiv som jag tror är viktiga att ha med sig när vi pratar om efterfrågeflexibilitet i framtiden. Så för att sammanfatta då, jag menar att det inte är så förvånande att så få hushåll idag har valt elavtal eller andra former av flexibilitetslösningar. Jag tror inte att det är särskilt troligt på kort sikt att efterfrågeflexibilitet kommer att realiseras i stor skala. Så på kort sikt tror jag inte att hushållen är en kraft att räkna med. På längre sikt, som sagt var, så tror jag att ny teknik kan förändra det här. Ny teknik kan minska kostnaderna för flexibilitet. Nya marknadsmodeller och mer prisvariation kan möjligen öka incitamenten också. Men som sagt var, hushållen kommer bara att investera i sån här utrustning om plånboksbesparingarna är tillräckligt stora. Så i den bemärkelsen är efterfrågeflexibilitet beroende av incitament och inte bara av teknik och smarta lösningar. Och det här gäller ju då oavsett om efterfrågeflexibilitet sker genom ändrade vanor eller genom automatisk styrutrustning. Och är det någonting jag tycker man ska ha med sig så är det att styrmedel för att möta utmaningarna på framtidens elmarknad måste ta det här i beaktande. Vi kan inte bara fokusera på teknik, utan vi måste också förstå de enskilda hushållens möjligheter och hinder för att bidra med efterfrågeflexibilitet. Jag stannar där. Tack så mycket för att ni lyssnade och nu ser jag fram emot spännande kommentarer och frågor. Tack så jättemycket Mattias för den presentationen. Nu ska jag säga, jag är en bild där, ja. Jag tänker att vi har några minuter innan det är dags för Sebastians kommentar. Så jag tänkte följa upp med det här du säger kring plånboksbesparingar. Att de nödvändigtvis inte är så stora för de enskilda hushållen. Finns det någon forskning som tyder på ungefär hur stora de skulle behöva vara för att vara intressant för slutkunden? Det är en jättebra fråga. Delvis så kan vi använda de här resultaten från valexperimenten där forskare har frågat hushåll hur mycket vill ni ha i kompensation för att begränsa er elförbrukning. Jag tänker att det ger en bra fingervisning om vad som krävs och då pratar vi liksom flera kronor per dag. Så någonstans i den storleksordningen skulle jag gissa på att det krävs. Men sen om vi ska dessutom liksom in med styrutrustning och så vidare så ska vi täcka de kostnaderna också. Så förmodligen så handlar det om ganska betydande summor. Och jag har svårt att se att vi i nära framtid ska
ha sådana monetära incitament, åtminstone på elhandelsmarknaden. Jag tänkte också på, du nämnde det här kort att, att folk kanske inte litar på den utrustningen man får installera. Det lät väldigt intressant. Vad är det man har för farhågor så att säga till den? Ja, det är också en jättebra fråga. Jag tänker att mycket är kopplat till hur vi använder el idag. Idag är vi vana vid att ha full kontroll över vår el. Jag tycker att Vattenfall, om jag ska göra reklam, men Vattenfalls gamla reklamslogan två hål i väggen kanske är ganska målande ändå, att folk förväntar sig att det ska alltid funka. Det ska bara vara två hål i väggen när vi kan koppla in våra apparater. Och så fort vi försöker frångå det scenariot, så tror jag att folk liksom drar den åt sig och tänker att oh, vad är det här? Sen så tror jag också att förtroendet för olika aktörer varierar. Ibland när man läser media och läser insändare så får man ju bilden av att alla tycker att elbranschen bara består av liksom fifflare och lurendrejare. Men det låter kanske lustigt, men jag tänker att det är viktiga aspekter också att ta med. Att om vi förväntar oss att hushållen ska gå med på att vi, eller att företag eller någon styr deras eller begränsar deras elförbrukning, så gäller det också att de litar på de här aktörerna. Det är jätteintressant. Vi kommer att återkomma till det här i panelsamtalet, hoppas jag. Jag har fått en fråga på chatten här som jag tänkte återge till dig, så får vi se om du kan svara på den. Men det är Anders Källström som skriver: flexibilitet kräver att man återremitterar förslaget hur kundgränssnittet för de nya elmätarna utformas. Finns det tankar på det? Nu är det inte möjligt med automatisk styrutrustning. Det är kanske något vi får ta i paneldiskussionen också. Men... ja, det där skulle jag gärna bolla över till en ingenjör eller en IT-vetare. Jag misstänkte det. Jag tänkte att nu när vi ändå hade fått en fråga skulle jag ta upp den. Men nu trillade det in en till fråga här. Hinner vi med det? Nu ska vi se här. Här från Ludvig Hägglund. Finns det några lärdomar att hämta från det incitament som medfört att de flesta idag källsorterar? De ekonomiska incitamenten för hushåll finns ju inte där heller. Så. Nej, och det är superspännande. Det borde finnas lärdomar att hämta därifrån. Jag menar, källsortering, håll Sverige rent och så vidare. Det är ju kampanjer som på något sätt har tilltalat en annan aspekt av kundmedvetandet liksom. Det finns exempel på forskning där man har försökt påverka elkonsumtionen genom icke-monetära styrmedel. Man har till exempel använt sig av sociala normer och nudging och sånt där som har blivit väldigt populärt på senare tid. Det man har sett i de studierna är att det har visserligen effekt, men att den effekten ofta klingar av ganska snabbt. Där krävs det såklart mer forskning för att studera, men varför klingar den av, vad skiljer sig mot till exempel sopsortering. Men det är ett spännande område absolut som skulle kunna förändra bilden av efterfrågeflexibilitet. Men den typen av efterfrågeflexibilitet som jag har beskrivit i rapporten utgår ju mycket från den traditionella definitionen att det är en anpassning som sker frivilligt i följd av monetära incitament. En kort fråga till innan vi går vidare till kommentaren här. Det är från Thomas Tangerå som skriver och undrar lite mer om det, så att säga, det intressanta i sammanhanget är de intertemporala. Nu tappade jag bort min fråga. De intertemporala priselasticiteterna och inte den totala. Vad är det för elasticiteter du så att säga refererar till i din rapport? I den sliden som jag hade tidigare när jag beskrev att priselasticiteten var 0,01. I den studien så har vi mätt hur hushåll reagerar på effekttariffer. Jag skulle nog behöva lite mer betänketid för att förstå riktigt frågan om intertemporala elasticiteter. Men jag kanske kan få återkomma till den. Absolut. Vi hade en fråga ytterligare här från publiken. Hur tar er forskning hänsyn till omgivningens reaktion på förändrad användning i elförbrukningen? Tänker på tätbodhet med grannar och som protesterar över
ljudnivåer. Jag är lite osäker på vad personen syftar till där, men finns det liksom, jag tänker när jag läser frågan på det här med nudging, finns det någon, liksom, om min granne gör det här till exempel, finns det någon överföringseffekt mot att det skulle bli mer intressant även för mig som enskild kund? Så att det finns studier på hur så kallad social jämförelse påverkar elförbrukning. Till exempel fanns det ett projekt i Umeå där hushåll, lägenhetsägare hade en liten display i lägenheten som visade min egen förbrukning jämfört med grannarnas elförbrukning. Och så kunde man då se om man var bättre eller sämre än grannarna. Och det visade sig att det här hade effekt på elförbrukningen. Folk som hade en sån här display minskade i genomsnitt sin elförbrukning. Men återigen så var det en ganska kortsiktig effekt som jag har förstått den forskningen. Och att det var kanske lite nyhetens behag att på sikt så glömmer man bort den där lilla displayen vid ytterdörren och kollar inte så mycket på den. Så det finns sådana studier och det behövs såklart fler sådana studier. Men det finns absolut. Spännande. Nu ska vi se om vi lyckas få till det här med Sebastian. Jag tror inte vi får in dig i bild, Sebastian, men du får ge din kommentar utan video helt enkelt. Ja, lite tekniska problem här. Jag ber om ursäkt. Ja. Jag jobbar också med digitaliseringsfrågan, men det finns en del utmaningar på det här området. Jag hade tänkt att börja säga det att just när man sitter och pratar så här digitalt så vet man inte alltid hur folk reagerar på andra sidan skärmarna. Men jag vill börja med att säga till Mattias att jag tyckte det var en bra presentation. Och jag vill också säga till Mattias att jag tycker att rapporten är väldigt bra. Välskriven, genomarbetad och informativ. Och jag gillar också upplägget, nämligen att ta sig an en frågeställning och borra i den på djupet. Det gör ju större möjligheter till att verkligen ställa sig de frågor och utvärdera policy på ett mer gediget sätt än vad som sker om det blir allt för översiktligt. Jag tänkte dela upp mitt inlägg här i två block. Ett som är lite reflektioner i sig över rapporten. Och sen ett block som är redovisning av politikens inriktning. Och det finns en tagning, jag börjar med reflektionerna här, och så finns det en tagning i rapporten som jag direkt är beredd att skriva under på. Och det är nämligen att en del av de lösningar som florerar i den energipolitiska debatten snarare bygger på tekniska lösningar, eller förhoppningar om tekniska lösningar, än om ekonomiska realiteter. Och rapportens stora förtjänst, enligt min mening, är då att den undersöker om en av de här lösningarna är realistisk ur ett ekonomiskt perspektiv, vilket jag tycker borde göras på fler områden. Nu har vi redan hört Mattias berätta om sin rapport och en del av er kanske har hunnit läsa den också, så jag tänker inte dra igenom den igen. Men jag vill ändå bara säga att det finns en hel del i rapporten som jag är beredd att skriva under på. Men jag skulle ändå vilja ställa några frågor eller problematisera några av slutsatserna lite grann. Och min huvudsakliga problematisering gäller tidsaspekten i rapporten. Därför, som jag läser rapporten så undersöker den ju då, eller har framförallt undersökt, om efterfrågeflexibilitet är lönsamt idag, i dagens tidpunkt, med dagens regelverk och den typ av produktion som vi har på marknaden i dagsläget. Och det säger sig självt utifrån det som Mattias har beskrivit, att i vår värld där det ändå är relativt begränsade prisskillnader över dygnet, i kombination med att elkonsumtionen fortfarande utgör en relativt liten andel av hushållens budget, så blir det inte så starka ekonomiska incitament att justera sin efterfrågan av el. Men den viktiga frågan är förstås hur det här blir i framtiden, något som Mattias också pratade om här i slutet av sin presentation. Och en sån aspekt som Mattias lyfte
är då beroende eller intermittent produktion leda till större prisskillnader. Bland annat då över dygnet, men kanske också olika delar på året. Och det i sin tur bör ju leda till ökad incitament att flytta sin konsumtion. Och så säger Mattias att det här i sig inte förefaller vara tillräckligt starkt incitament för kunderna, eftersom man inte är särskilt priskänslig vad det gäller sin elkonsumtion. Den utgör fortfarande, som jag sa, en begränsad del av hushållsbudget. Och en hel del av de aktiviteter vi utför, där el är en ingår som en insatsvara, är bundna till speciella tider, exempelvis våra morgonrutiner eller våra kvällsrutiner med middagslagning som ett exempel. Och då leder det till att kostnaden att flytta de här aktiviteterna kan upplevas som väldigt höga. Men om det är så att efterfrågan på el ökar så kraftigt, som exempel Svenskt Näringsliv har gjort gällande i sina rapporter, så borde ju det leda till att el utgör en större andel av hushållens budget. Dels som en direkt efterfrågeeffekt från hushållens sida. Man har fler aktiviteter eller produkter som drivs av el än tidigare. Det uppenbara exemplet är att gå över till elbilar från att ha köpt på fossila bränslen. Och sen tänker man också en indirekt effekt. Om efterfrågan ökar även från andra aktörer, inte bara från hushållen själva, så borde ju det allt annat lika leda till högre priser. Och om det då är så att el plötsligt utgör en större andel av hushållens budget, så kan man väl också tänka sig att det borde öka incitamenten att justera sin efterfrågan. Sen tänker jag en annan sak apropå framtiden. Och jag kommenterade nyligen en annan rapport på elmarknaden som jag också fann väldigt intressant, av Lars Bergman och Bo Disfalusi. Men det var lite samma sak där som jag saknade. Nu ska vi se om jag dyker upp en bild här. Ja, det var när jag lagt in bakgrundsbild på mig. Ja. Nämligen hur Mattias ser på corona. Det som händer nu, och det som har hänt under den här våren, är att vi har sett väldigt kraftiga beteendeförändringar i våra samhällen, där en stor del av befolkningen numera jobbar hemifrån. Och det har, så vitt jag förstått, haft en viss påverkan även på elkonsumtionen. Man kan ju tänka sig att om det här består framgent, så kommer vi kanske se delvis nya mönster i elkonsumtion. Dels för man förlägger en del aktiviteter av naturen när man befinner sig hemma vid andra tidpunkter. Och dels att man också kanske då har större möjlighet att lägga aktiviteter på andra ställen för att, så att säga, göra ekonomiska vinningar av det. Sen tänker jag mig, och det lyftes ju också upp genom de här frågorna, nämligen om man bara ska utgå från ekonomiska incitament. Eller om det också kan finnas andra drivkrafter till att justera sin elanvändning. Dels kommer det kanske ske dels genom automatiserade lösningar, men också kanske en del teknikintresse. Människor tycker det är lite spännande att följa sin elkonsumtion, att försöka justera den. Det här källsorteringsargumentet som användes då i frågeställningen. Och då kommer man kanske också till en av dem, så att säga, när man tänker i den banan, så kanske man också kommer till en annan frågeställning, det vill säga hur många hushåll eller hur stor del av hushållens konsumtion måste egentligen flyttas för att vi ska få de systemvinster som vi behöver. Det är väl gissningsvis inte så att alla hushåll behöver göra som flytt, utan det handlar om att få tillräckligt många att flytta under peaktimmarna. Nu tänkte jag gå över lite grann till politikens inriktning. Jag vill börja där, bara så det inte ska råda något missförstånd här, att jag inte då, trots att jag nu problematiserar Mattias rapport lite och ställer några frågor som han gärna får svara vid något tillfälle, om man hinner göra det idag eller senare, så är det inte så att regeringen tror att efterfrågeflexibilitet är en mirakelkur som ska hantera alla utmaningar på energimarknaden. Det är ju snarare då ett potentiellt komplement till andra åtgärder.
varav en av de allra viktigaste är att öka överföringskapaciteten mellan producenter och konsumenter. Och där sker ju då en del saker redan. Dels så håller ju SVK på att öka sin investeringstakt dramatiskt. Bland annat för att öka överföringen från norra till södra Sverige. Vi från regeringens sida har gett uppdrag till såväl länsstyrelser som till Energimarknadsinspektionen att identifiera utmaningar och komma med förslag på lösningar för att öka kapaciteten. Vi arbetar nu med beredningen av Elisabeth Falemos utredning om moderna tillståndsprocesser som också syftar till att korta tiden det tar att ge tillstånd för nya elledningar. Och sen kan man också tänka sig lösningar som inte bara handlar om överföringskapacitet, utan det kan ju också finnas frågor om produktionskapacitet. Och det här nämner ju Mattias i sin rapport. Han ställer ju den avslutande frågan, om jag inte missminner mig nu, att det kanske finns, man kanske ska söka lösningar på andra håll då. Ytterligare en sån lösning som man kan tänka sig på, det är ju om man ska ha ökad produktionskapacitet i de delar av Sverige där så behövs. Och vi sitter ju också nu och bereder ett förslag om att avskaffa anslutningsavgifterna till stamnätet för havsbaserad vindkraft, vilket borde kunna vara en bidragande orsak till sådan ökad produktionskapacitet. Bara för att nämna några exempel och visa på att vi inte tror att efterfrågeflexibilitet är en universal lösning, men möjligtvis ett komplement till andra åtgärder vi tar. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket, Sebastian. Innan jag släpper iväg dig så tänkte jag bara ställa en uppföljningsfråga till dig nu när vi ändå har dig med på ljud i alla fall. Du har ju nämnt och målat upp en tydlig bild av hur du vill att det ska se ut i framtiden kring de här lösningarna och att efterfrågeflexibilitet är en komponent så att säga. Och det som verkar vara tydligt, som både från rapporten och i den bild du målar upp, är just att större prisvariationer förmodligen kommer bli en mer naturlig del av systemen. Men också att den här tekniska utrustningen kan spela en roll, som Mattias också nämner i rapporten. Men som slutkonsument så tänker jag att det är rimligt att man vill försäkra sig mot just osäkerhet och prisvariation. Borde eller ska politiken ingripa för att uppmuntra till att prisvariationen blir mer synlig för slutkunden? Ja, det där är en klurig fråga. Jag har inget rakt svar på den. Å ena sidan finns det uppenbarligen skäl att synliggöra kostnaderna för konsumenterna så att de blir medvetna om dem. Det gör vi exempelvis när vi försöker synliggöra de negativa externa effekterna av koldioxidutsläpp genom att prissätta koldioxid. Å andra sidan så är det ett ganska stort ingrepp att hindra avtalsfrihet mellan olika parter och tvinga på dem lösningar som de inte efterfrågar. Jag för mig att det fanns en liknande debatt för en 10-15 år sedan vad det gällde social- och arbetslöshetsförsäkringarna. I vilken mån man via fackföreningar eller även med andra typer av avtal skulle kunna toppa upp de offentliga försäkringarna. Att det då snedvred de ekonomiska incitament som det politiska systemet ansåg på vara gällande. Nu finns det då möjligheter, så att säga, vi har öppnat upp för att det ska vara möjligt för kunder med ett inprisavtal och så. Men att de facto förhindra människor att försäkra sig för prisvariationer, det är ingenting som jag här och nu skulle våga mig på att föreslå. Jag förstår, absolut. Jag tänker också bara snabbt innan du går. Hur ser regeringen på eventuellt ekonomiskt stöd till installation av den här typen av teknisk utrustning som kan underlätta flexibilitet? Jag kan inte heller här nu sitta och säga att vi ska införa ett nytt stöd eller en subvention. Men det är väl i sig en rimlig fråga att ställa sig. Om det ur ett systemperspektiv är så att vinsterna skulle vara stora så behöver man ju fundera på det. Jag tror att EI i sin flexrapport har föreslagit någon form av investeringsstöd till styrbara värmepumpar. Och det skulle möjligtvis vara en väg att gå.
Men jag vill inte heller där sätta ner foten, utan det får vi titta på. Toppen. Tack så jättemycket Sebastian för de reflektionerna och kommentarerna. Nu ska vi istället gå vidare till ett panelsamtal där vi bjuder in Mattias igen såklart, men också Anne, Anna och David. Anne från Energimarknadsinspektionen, Anna från Power Circle och David från Levio. Varmt välkomna in i samtalen. Jag tänkte att jag kort vill ge er möjligheten också att komma in i samtalet med om ni har någon kommentar kring Mattias rapport som ni vill inleda med. Jag tänkte ge ordet först till Anne om du har någon reflektion du vill inleda med. Tack så mycket Therese och tack så mycket för möjligheten att vara med på det här seminariet. Och tack Mattias, väldigt intressant faktiskt den här studien. Det finns många hinder och jag håller med om att kundernas intresse för energimarknaden generellt sett är ju väldigt låg. Så det är klart att det finns utmaningar om man vill att kunderna ska kunna bidra på marknaden. Men det finns också väldigt många vinster med om man kan få med kunderna på marknaden. Det handlar om att kunderna deltar i hela omställningen faktiskt på ett sätt som man inte har kunnat göra tidigare. Och inte bara som en producent utan också på andra sätt. Och det är klart att flexibilitet kan lösa många olika utmaningar. Det är ju utmaningar, det kan vara allt från utmaningar med frekvenshållning till utmaningar kring effekt. Men också utmaningar kring lokala kapacitetsproblem. Och det är de utmaningar vi har faktiskt här och nu. Sen kan det också leda till att man kan minska ineffektiviteterna på marknaden. Idealet är ju att man kan undvika investeringar. Och det i sig är ju någonting som kan verkligen spara kostnader både för samhället och för kunder. Även om det kanske känns långt bort från kunderna. Men kundens kännedom är låg, så där är vi ju överens. Och man vet inte om sin potential. Och det finns många hinder för olika aktörer att komma in på marknaden. Sebastian nämnde ju den här rapporten som vi gjorde 2016. Och ganska många av de här hindren kvarstår än idag, även om vi har börjat ta oss framåt här. Och jag tänker att oberoende aggregatorer till exempel som ju finns i det energipaketet kommer vara en väldigt intressant spelare. Det kommer nya regler kring dem och vi ska sänka trösklarna så de kan komma in. Sen och timavtal och timmätare är också viktiga. Men det finns faktiskt redan idag en jättepotential, även om kunderna är så omedvetna om det här med flex. Det finns en jättepotential i värmelasterna. Vi har gjort en del studier som visar att kunderna är beredda att göra och låta någon styra sin värme mellan klockan 7 och klockan 10 kanske till exempel på dagen för att lösa till exempel ett lokalt nätkapacitetsproblem så för ingen kostnad alls om man märker ingen komfortförändring. Och det är ju väldigt intressant att gå vidare med och därför föreslog vi faktiskt också den här stödet till styrutrustningen. Sebastian, du får genomföra det nu. Det vore bra tror jag faktiskt att vi gick vidare med ett sånt stöd. Därför jag tror att det här kan bidra till att vi kan lätta på en del av de här nätkapacitetsproblemen. Sen är inte det hela lösningen, jag håller med om det. Det har sagts tidigare här. Så att, men det är spännande och vi ska jobba för att det här ska kunna realiseras. Vi får inte bara se hindren utan vi måste beta av de olika så att säga, hindren och försöka pusha i den här riktningen. Sen ska vi inte tvinga kunder att vara med, men jag tror ändå att det finns möjligheter, goda möjligheter, eftersom vi har så mycket värmepumpar i det här landet. Det finns en ganska stor potential där. Jag stannar där så länge, släpper in det andra. Jag tänker att vi lämnar ordet till Anna efter det. Har du någon inledande kommentar du vill dela med dig av? Mycket först och främst för att vi har fått vara med och läsa och kommentera den här rapporten. Det är ett väldigt spännande ämne som vi också jobbar med, mycket med. Och jag kan väl inleda med kanske bara för en bakgrund och säga att jag har hövel till de här som tror på efterfrågan och flexibilitet och hoppas att det kommer kunna ge en stor samhällsekonomisk vinst i framtidens elsystem. Det finns ju också, precis som Sebastian sa, många studier som visar på det och som också Mattias var inne på, att det finns en stor samhällsekonomisk potential och också potential för utsläppsminskningar på global nivå om man kan få till det här. Sen så tycker jag att det fanns så mycket som var bra med den här forskningsrapporten, framförallt kanske skulle jag säga om man ser den just som en forskningsrapport, för det är en ganska bra studie av hur det har sett ut hittills. Sen kan jag tycka att den här liksom delen av framtiden har blivit lite styrmoderligt behandlad kanske i rapporten.
Vilket jag ju kan förstå liksom ur forskares synpunkt, eftersom det är ju lättare att forska på hur det har sett ut än hur det kommer se ut naturligtvis. Framförallt om man ska titta på någon slags national eller beteendevetenskaplig nivå. Men det blir lite synd liksom att slutsatsen blir att hushållen inte är en kraft att räkna med. För att jag håller faktiskt inte riktigt med om det. Och där tror jag att det är väldigt viktigt också att man gör skillnad på olika typer av efterfrågan och flexibilitet. Att man liksom inte jämför äpplen och päron. Och framförallt inte blandar ihop studier om energieffektivisering med efterfrågan och flexibilitet. För det är två helt olika saker. Och det är också väldigt viktigt att göra skillnad på studier av efterfrågan och flexibilitet som handlar om att hushållen faktiskt ska göra en aktiv insats. Alltså jag vill ju att vi helt kommer bort ifrån att prata om det här, om att folk ska upp och tvätta mitt i natten eller laga mat några timmar senare. Alltså om jag ska vara lite cynisk så tycker jag att den forskningen är nästan lite meningslös nästan. Det kommer aldrig att hända. Liksom, varför gör man en sån valstudie och frågar folk vad de vill ha betalt för att laga mat någon annan gång? Det är liksom inte det som efterfrågan flexibilitet handlar om. Dels för att jag inte tror att det kommer vara realiserbart just av alla de skälen som Mattias också tog upp. Att det är svårt att ändra vanor och att folk är lite bekväma och sådär. Men också för att inte där potentialen finns. Liksom. Den stora potentialen finns ju i värmesystemet idag, i värmepumparna. Och där går det att flytta last utan att hushållen märker någon skillnad överhuvudtaget. Och eftersom det kanske inte är hushållen heller som tjänar de stora pengarna på det här, utan snarare det lokala nätbolaget ju som... Det finns studier som visar, till exempel en studie som gjorts i Uppsala som inte alls nämns i rapporten, som Engenica har gjort tillsammans med Sust, där man har styrt värmepumpar och tjänat väldigt mycket pengar åt nätbolaget utan att kunderna märker någon komfortförändring överhuvudtaget. Då är det ju nätbolaget som har stått för investeringen av styrutrustningen eller forskningsprogrammet, och det kanske är så det ska vara också. Eller frågan, det är i alla fall en fråga som man kan diskutera. Det är inte säkert att det är just kunderna som själva ska investera i den här utrustningen om det inte är de som tjänar pengarna. Eller så måste man hitta ett sätt för dem att tjäna de pengarna helt enkelt. Men faktum är att det finns en stor potential att hämta. Och det finns en stor samhällsekonomisk vinst. Så någonstans finns det ju liksom en extern kostnad eller en extern vinst att hämta hem i det här. Som man på något vis måste prissätta och ändra på. Jag ska inte prata så länge till. Men jag vill hoppas jag kan återkomma i diskussionen också kring framtiden sen. Vad det gäller till exempel elbilar. För där tror jag det är det som kommer att bli den stora potentialen. Där när vi har en potential på värmepumpar på kanske 3 gigawatt totalt, så har vi en potential där vi kan få över 100 gigawatt från elbilar. Och där kan man också styra helt utan att ändra någon typ av komfort för kunden. Så jag tror att det är de lösningar som kommer bli intressanta, och då är det de vi måste prata om, inte liksom det här tvätta på natten-grejen. Liksom. Jag ska låta Mattias bemöta det alldeles strax. Jag tänker att det är där vi tar vår utgångspunkt till panelsamtalet sen. Men jag tänker först bara släppa in David också för en kommentar innan vi går vidare där. Mm. Tackar. Nej, men jag kan väl bara säga att jag håller med övriga talare om att flextjänster kommer vara en del av det framtida energisystemet. Sen är väl frågan då i vilken utsträckning, men att det kommer att vara det, det tror jag vi alla ser som en självklarhet. Och det, Mattias, det jag tycker är intressant, och där får jag väl rannsaka mig själv som en del av energibranschen, du kallar det att vi har varit väldigt tekniskt fokuserade. Jag tror att vi kanske avspelar det någonstans, att vi ser hur ska kunden hjälpa oss. Så att vi inte glömmer bort att vi finns där för kunden. Och det tror jag är ganska viktigt att vi har i beaktande när vi går vidare och utvärderar den här typen av tjänster och hur den här marknaden ska fungera. Och sen, jag tror, kan bara hålla med Sebastian att det här är en pusselbit. Vi får inte glömma bort att när väl vi ska göra en reinvestering, när en tillgång inte den är för gammal, den behöver bytas ut, då är det ganska billigt att lägga in den där lilla extra marginalen. När vi väl har grävt schaktet så spelar det inte så stor roll vilken dimension vi lägger ner på kabeln. Så att där har jag svårt att se att flextjänster ska kunna var billigare, men där blir jag gärna motbevisad. Men så ser det inte ut idag i alla fall när vi tittar på det. Men däremot, det kommer att vi investerar på 40, 50, 60 års sikt. Så det kommer uppstå situationer när nya laster tillkommer och vi kanske har ett halvgammalt nät eller vad vi ska säga.
Och i de situationerna ser jag definitivt flextjänster som ett komplement, där vi kanske varken hinner investera oss ur situationen. Det är väl hela Stockholmssituationen ett bra exempel på. Eller att det kanske också är billigare än att utrangera och ta bort fungerande tillgångar, så kan det vara billigare med flextjänster. Och slutligen tänkte jag bara nämna, vi är ju med i det här projektet Stockholm Flex och har ju precis sedan någon vecka eller två stängt fönstret för vilka som ska vara med i det projektet. Och där har vi fått 14 leverantörer som har anmält sig, och vi kan konstatera att ungefär hälften av de här är aggregatorer, som Mattias så tacksamt definierade och förklarade vad det är för någonting. Det vi kan konstatera, jag tror många har varit inne på det, det är att de här använder sig av billaddning, de använder sig av värmepumpar, och möjligtvis det tredje som vi ser, det är reservkraft, som är liksom sättet man bidrar till energisystemet. Och det jag kan konstatera, vi ska väl inte kalla oss opålitliga, men jag jobbar ju på ett elnätsbolag, och vårat behov av de här tjänsterna är ju starkt beroende av hur kallt det är. Till exempel den vinter som var, som var väldigt mild, ja, men då hade inte vi så stort behov av att köpa den här typen av tjänster. Medan en kall vinter så har vi ett betydligt större behov av det här. Så jag tror det är viktigt för aktörerna på den här marknaden att de både kan agera på, vad, om vi ska kalla det, nätkapacitetsmarknaden, men också på kraftbalansmarknaden och även systemtjänster, om de ska lyckas. Tack David för den kommentaren. Då ska jag först lämna ordet tillbaka till Mattias. Jag tänker att vi tar avstamp i det här som Anna tar upp, och sen så släpper in Anna. Jag såg att du viftade med handen här. Mattias? Yes. Hur vill du, både Anna och Sebastian var inne på det här med hur ska vi se det till framtiden? Inte lätta frågor, men... Nej, men det är ju superspännande, och jag önskar att man kunde forska om framtiden. Det kan man ju såklart, man kan göra prognoser och så vidare, men det blir ju inte mer än prognoser. Vi vet faktiskt inte vad som kommer att hända i framtiden. Det är klart att det finns en stor potential i olika typer av till exempel tekniska lösningar. Och jag tror att Anna pratade om att vi skulle försöka röra oss bort ifrån beteende och mer mot automatisering. Men jag skulle vilja hävda att till exempel investeringsbeslutet i styrutrustning är också en fråga om beteende. Så jag skulle vilja vända mig lite mot. Jag tänker att oavsett vad vi gör eller hur vi ser på efterfrågeflexibilitet, så kommer hushållens och kundernas beteende faktiskt att vara viktigt. Antingen om det sker genom att man går upp mitt i natten och lagar middag, vilket jag inte tror heller kommer hända. Eller om man väljer att investera i styrutrustning, väljer att koppla upp sin elbil mot elnätet och så vidare. Det är också val, och det är också beteenden som ligger bakom de valen. Jag tror att vi får inte glömma bort det. Så det är väl det jag skulle vilja lyfta. Då ska jag lämna ordet till Anne först och sen Anna. Tack. Ja, jag tror också beteende är viktigt faktiskt, och det är viktigt att förstå kunderna och hur de tänker och reagerar. Och därför är det ju intressant att titta på andra marknader såklart, till exempel återvinning, och eller hur vi agerat i en sån här krissituation. Jag tänker också gröna, vi fastnar väldigt lätt i Sverige och pratar om ekonomiska styrmedel, vilket är jätteviktigt såklart. Och den lägst hängande frukten där är nog på nätsidan. Där finns det pengar att tjäna, tror jag. Det finns ett ömsesidigt så att det är tjänande här, både från kundernas sida och nätbolagens sida. Men det som jag tror är viktigt också, det är ju, ibland vet man ju inte om att man har ett behov, apropå de här nya teknik med telefon och sådär. Man har ändrat sig väldigt mycket. Här är det ju viktigt att vi ser till att det kan uppstå en tjänstemarknad, och det tänker jag att den här tjänstehubben som ju har tagit väldigt lång tid att sätta i sjön, och där vi fortfarande inte riktigt vet hur liksom så här, slutkundsmarknaden ska se ut, den är ju viktigt att få på plats, för den kommer att vara en pusselbit i det här med att kunna få flera aktörer att kunna träda in på marknaden.
Bland annat att aggregatorerna kommer att förenklas, utöver att vi försöker sänka en del andra trösklar för dem. Och här, sen tror jag också att man ska kika lite grann på det här med gröna val som jag nämnde då. Det verkar vara mycket större i andra länder än i Sverige och i Norden. Jag tror att vi tänker att vårt system är så himla grönt redan som det är. Och visst är det det om man tittar på CO2-utsläpp och jämför med många andra länder. Men vi hamnar lite grann i bakvattnet här. Så att jag tror det kanske kan knuffa på lite grann också. Beroende på liksom hur den här klimatfrågorna utvecklar sig. Apropå det här med kundernas beteende då. Men jag tror att man som kund både ska få hjälp med styrutrustning och liknande. Men också att det kommer ju faktiskt komma aktörer som är beredda att hjälpa kunderna. Och då kanske vårt beteende är berett att ändras. Antingen för att vi får någon form av kompensation i form av att vi känner att vi gör ett grönt val. Eller att vi känner inte så stor skillnad men vi förstår ändå att det här bidrar till systemet. Så att tekniken finns ju där, men det är liksom andra grejer som är viktiga. Det handlar om marknadsspelregler och det handlar också om del om beteende såklart. Anna, du ville flika in. Ja, men absolut. Alltså jag vill ändå hävda, min poäng var inte att inte beteende är viktigt. För att jag tror absolut att beteende är viktigt och därför är det också bra att man gör såna här studier. Men jag tror att det som är viktigt att säga är att vissa beteenden går att ändra och vissa är väldigt svåra att ändra. Och där gäller det att titta då på var finns den stora potentialen. Att det liksom inte, jag tycker inte att det är så jättestor idé att försöka liksom kämpa med att få kunder och kanske flytta efterfrågeflex genom tända och släppa lågenergilampor som egentligen inte drar någon effekt överhuvudtaget. Det gör ju ingen skillnad ändå och där är det svårare. Utan det handlar ju om sånt som ändå delvis går att styra automatiskt. Om jag till exempel ska ladda min elbil så stoppar jag i kontakten när jag kommer hem klockan 5 och då är det väldigt lätt att ha ett program med telefonen som säger den här ska vara laddad klockan 8 i morgon bitti, skitsamma när, ärligt talat liksom. Och den styrutrustningen som är den här jättestora potentialen som jag pratar om på kanske över 100 gigawatt i ett samhälle när vi har mer elbilar, den kostar egentligen inget extra för det finns ju inbyggt i de flesta laddstolpar, eller många i alla fall idag, och det tycker jag till exempel det skulle ju vara, om man nu ska prata politik när jag och Sebastian gått, men det skulle egentligen vara ett krav att så här, laddstolpar som på statligt stöd har någon typ av styrbar funktion i sig och en smart laddning helt enkelt, för det är ju dit att vi måste gå. Men där tror jag att vi kommer hamna liksom automatiskt av nödvändighetsskäl, för att annars om alla ska få elbil så blir det helt omöjligt att klara liksom inte elsystemet av den här belastningen överhuvudtaget. Som i min samfällighet där jag bor, där skulle vi installera 92 laddstolpar. Det var liksom nödvändighet att det var styrbar utrustning. Då skulle Ellevio faktiskt ha fått byta ut hela transformatorstationen. Och då är det inte längre liksom bara att gräva ner lite extra kabel, utan det blir en jätteinvestering som man får göra då, som skulle kosta väldigt mycket pengar. Och då blir det ju ett ganska lätt val för samfälligheten att istället ha styrbar utrustning. Och då finns ju den på plats och egentligen innebär inget extra för kunden. Så det tycker jag ändå är det viktigt att man skiljer på de här olika frågorna och behandlar dem på olika sätt. Och sen tror jag vill ändå säga lite gällande den här frågan om också jämförelse med källsortering. För jag tror att det där hänger jättemycket ihop med just det vi pratade om tidigare, när två håller i väggen-kampanjen. Och jag tycker inte vi ska skylla allt på Vattenfall, för att jag tror att det är liksom hela samhällets syn så som vi har i Sverige. Just så har vi velat liksom sända en bild av att vi har ett stabilt grönt elsystem. Det finns inga problem, det är två håll i väggen. Om man jämför med hur man till exempel pratar om el och energieffektivisering och annat i Tyskland, så har de liksom en helt annan ingång där som också gör att folk är mycket bättre på energieffektivisera och på att anpassa sin förbrukning. Så jag tror också att det som Anne var inne på, just de här andra incitamenten rent ekonomiska, kan påverka folk väldigt mycket mer i sin vardag också. Jag tänkte på det här ni nämner kring just styrutrustningen. Om det nu inte är kunden så att säga som ska behöva ta steget att själv investera i den, vem ska ta, så att säga, ta första steget där? Är det elnätsbolagen, David? Nej, men jag tror att vi måste ju ge via en prissignal eller via en marknad där vi står som kund, så får man ju fundera på om det är aggregatorn som ska locka till sig kunderna, eller om det är vi som ska ha tydliga prissignaler så att kunden. Men jag tror mer på modellen där aggregatorn är den som interagerar med kunden och sen har vi kontakten med aggregatorn.
kan bara konstatera att det finns en stor kreativitet bland de här aktörerna, och jag tror vi inte idag vet riktigt hur det här kommer att te sig, den här marknaden. Så att jag tror det är viktigt att vi öppnar upp så att vi kan pröva och testa, så kommer det komma väldigt mycket kreativa idéer här, och kanske inte reglerar för mycket i ett första steg. Sen kommer vi säkert behöva styra upp det här, men jag tror vi får inte döda kreativiteten, för den tycker jag är stor för tillfället. Anna, du ville komma in, och sen Mattias och sen Anna. Ja, absolut. Nej, jag ville bara säga att det är klart att den här tjänstemarknaden, den ska ju vara konkurrensutsatt, och det är ju inget som ett nätbolag ska ägna sig åt, och det är liksom bakom mätaren dessutom. Mm. Men däremot kan ju nätföretagen ha nytta av de här tjänsterna, och det som är viktigt för nätbolagens sida, det är ju att ha tariffer som styr kunderna på ett bra sätt. Det är superviktigt. De kommer bli viktigare och viktigare framåt, tror jag. Och det här har vi föreslagit också, att man ska få skicka lokaliseringssignal på en del av tariffen. Ett lagförslag som vi har föreslagit. Och vi tittar utöver det på andra saker som man skulle kunna skruva på när det gäller att tarifferna ska kunna bli lite mer styrande. Så det tror jag är viktigt. Jag tänker det här med att reglera mycket eller reglera lite, det är alltid jättesvårt. Och vi har diskuterat ganska mycket kring just aggregatorfrågan, och vi diskuterar mycket med våra nordiska kollegor här för att göra någon likartad modell. Och det handlar ju också om vem ska kunden ha två balansansvar. Det finns ganska många kluriga frågor i det här. Men då har vi pratat jättemycket om det här. Vad är det som ska stå i ellagen? Vad ska stå i möjligtvis en förordning eller en föreskrift? Och vad ska lämnas åt marknaden och vara det här? Vi vill ju inte bli en blöt filt över innovationen. Det skulle vara förödande, tror jag. Så det här är någonting som vi diskuterar, och ganska svårt. Jag tänker att vår huvudsakliga uppgift är att försöka sänka trösklar och barriärer, inte gå i alla detaljer om det inte handlar om, tyvärr då David, men ni bolag som inte är på en konkurrensutsatt marknad, ni måste ha lite mer så här tyglar då. Men andra ska mera ha liksom en spelplan. Sen måste det finnas regler, men inte liksom för många, då blir det tokigt. Så jag tror inte vi kan tänka ut alla innovativa idéer som företagen kommer upp med. Sen kan ju givetvis nätföretag också vara innovativa med tariffer, som jag sa. Och här finns en möjlighet att få testa med pilottariffer. Det är inte så många som har nappat på det än, men jag hoppas att det kan bli någonting som kan komma igång mer framåt. Något som pratas jättemycket om på EU-nivå är ju det här med regulatoriska sandlådor. Och här har vi haft ganska mycket dialog med EU-kommissionen. Det kommer nog komma någon typ av EU-paraply här. För vad är det här konceptet? Hur ska det gå till? För att det ska kunna ge liksom bästa kickback åt att både att reglerarna fattar hur mycket ska man reglera, och att aktörerna kan testa så att säga, i en miljö där fler kan få insyn och fler kan ta del av resultatet. Så att, men det är ju jättespännande. Det pågår otroligt mycket grejer. Så att jag är ju väldigt så här positiv om framtiden, och tror ju liksom att mycket kommer att hända där kunderna faktiskt kommer att spela en viktig roll. Viktigare än idag i alla fall. Vad tror du, Mattias? Kommer kunderna interagera mer när de här aggregatorerna blir en tydligare del av marknaden? Kanske. Kanske. Vi vet inte. De finns ju än så länge bara i väldigt liten utsträckning. Men det är klart att liksom allt nytt är ju på något sätt spännande, och det kan ju vara så att det revolutionerar elmarknaden och kundernas roll på elmarknaden. Det vet vi inte. Jag tänkte på det här David sa om att testa saker och vara kreativa, och också det Anne nämnde om de här möjligheterna till pilotprojekt. Jag skulle också vilja uppmuntra nätbolag att utnyttja den möjligheten. Jag skulle även vilja uppmuntra nätbolag att inkludera forskare i det arbetet. För just det som vi pratade om, som Anna också nämnde, att forskning är ju lite trögbent och inte alltid särskilt framåtblickande. Men här har vi en möjlighet tillsammans att utforska de här möjligheterna och se vilka typer av prissättningsmodeller eller marknadsmodeller eller andra lösningar som faktiskt funkar och vilka som inte funkar. Och där tror jag att både att vi liksom har många gemensamma intressen i att utforska det här. Det vore jättespännande. Du får prata ihop det med David efteråt. Anna? Ja, men alltså, det här var en ganska bra segway, för det var lite det jag faktiskt ville också komma in på delvis, det här med att
nätbolagens kreativitet och annat. För det är ju ändå så, nu, man får ju prata, vi pratar om olika saker tror jag också. Nu vet jag inte exakt, det är svårt att se idag framför skärmen vilka sitter i publiken och liksom vad deras kunskapsnivå är och vilken del av elsystemet de kommer ifrån. Men det är ju skillnad det här om man pratar om spotmarknaden och spotpriset eller man pratar om problem, lokala problem i elmarknaden och nätöverföringen och tarifferna, nätpriserna, det är två helt olika saker liksom. Och frågan är vilket det är som efterfrågan och flexibilitet ska lösa. Det är ju kanske en helt annan diskussion som är mycket större som vi får ta någon annan gång. Men om vi nu håller oss här till nätfrågan helt enkelt, så finns det ju bra exempel där som jag nämnde, det här Klok elväxelprojektet som har gjorts i Uppsala. Som ett exempel hade ju de en dag där när de lyckades spara, jag tror att det var 60 000 kronor åt nätbolaget på en enda timme för att man styrde då 100 villors värmepumpar och med det så lyckades man med att inte övertrassera sitt abonnemang mot överliggande nät samtidigt som kunderna sparade 600 kronor. Och då kan man ju fråga sig då, så här, varför pratar vi ändå om att det är kunderna som ska själva stå för en investering liksom, i styrutrustning? Sen säger inte jag att det är nätbolag som ska göra det heller, utan det kanske är en aggregator som sen ska sälja den här tjänsten på något sätt. Men någonstans måste det finnas pengar att tjäna för nätbolaget som ju faktiskt är den som kammar hem den här vinsten till slut. Så att, då blir alternativet då att de måste få incitament att upphandla den här flexibiliteten istället för att göra en egen investering i ett högre abonnemang då mot överliggande nät i det här fallet eller någonting annat. Så det behöver de ju få då på likvärdiga villkor i regleringen, precis som man får avkastning då på till exempel att göra en investering i teknik, så behöver man ju tjäna pengar på att göra en upphandling av en tjänst också. Och där ser det inte riktigt ut så idag, så det är någonting som vi gärna skulle vilja ändra på. Jag är säker på att Anna vill besvara det, och jag vill gärna höra vad du har att säga också. Men det är ju väldigt viktigt, och på samma sätt när vi kommer till den här forskningsfrågan, att de också får incitament att faktiskt bedriva forskning och utveckling, för det får de inte heller ta med i sin inkomstreglering idag. Så att hur ska de kunna motivera det då på den här icke-konkurrentutsatta marknaden? Anna, det kändes som en direktpassning till dig. Ja, tack. Vi, i den här ren energipaketet så finns det regler kring att vi måste ge incitament för nätföretagen att göra smarta elnätsnöten. Det kan ju vara mer andra lösningar än bara efterfrågeflexibilitet såklart. Men det handlar om åtgärder som bidrar till att vi ska kunna klara omställningen. Det är ju därför vi sitter här och pratar överhuvudtaget. Sen så tittar vi ju på en ansats också där, det har vi lämnat till regeringen, där vi vill ha en totex-ansats och inte vara så tunga på bara kapitalinvesteringar. Så det är viktigt. Vi har ju också öppnat upp faktiskt, det blev ju en del akuta problem i samband med den intäktsramsperiod som vi har precis gått in i, där vi har ju sett att om det blir något problem med lokal kraftförsörjning så kan det bli lokala kapacitetsproblem där. Och framförallt handlar ju det om, det kan ju vara att klara befintliga kunder, men det framförallt handlar det ju om hur kan man ansluta nya kunder i tillväxtregioner. Här har vi ju tydliggjort i intäktsramsregleringen att man får ha en nätkapacitetsreserv, och den kan bestå av massa olika saker, och det är också vad nätbolagen har kommunicerat. Och den är ju en opåverkbar kostnad så som det ser ut idag i alla fall. Och den kommer ju följas upp, och då ser vi på slutet hur den så att säga användes. Det är allt från givetvis att man kontrakterar lokal produktion till att man jobbar med flex, som till exempel Stockholm Flex då. Sen när det gäller forskning, att ha incitament till intäktsramsregleringen för forskning, det är ju en käpphästfråga som många har varit på mig om i många, många år. Jag är inte säker på att det är nätbolagen som ska forska. Däremot ska Mattias var med när David och hans gäng testar olika saker. Det är jätteviktigt. Och också att det kommer fler till del. Det är det som jag tror är problemet om vi bara skulle göra liksom varje bolag en viss liten procentsats för att forska, testa och så vidare med. Så att vi behöver hitta ett system där det finns incitament för företagen att vara med i den här typen av studier, men där vi också ser till att det här kommer fler till del. Och jag utesluter inte att det kan vara en tweak i intäktsramsregleringen, men här tror jag ju på de här regulatoriska sandlådorna och att vi ska hitta ett smartare sätt att docka ihop både vi som liksom har som uppdrag inte bara att reglera men också jobba med olika typer av spelregler. Vi ska dockas ihop med forskare och med företagen så att vi kan gemensamt liksom arbeta med, så att inte vi reglerar sitt på vårt håll bara och forskarna sitt på sitt håll. Så det bör man fundera på.
Men som sagt, incitament för de som är duktiga på de här smarta elnätsbitarna, det kommer i intäktsramsregleringen. Det följer rakt av det nya rena energipaketet. Det kanske blir lite långt, sorry. Jag såg att David ville ge en kommentar till dig också. Sen ja, måste vi nog. Ja. Nej, men jag tänkte, jag tror jag nämnde det i min kommentar också, att jag tror ju att där jag ser att flextjänster primärt kommer att användas, det är där vi får flaskhalsar i nätet. Kanske inte som ett alternativ när en gammal tillgång ska bytas ut, utan det är när vi har flaskhalsar, och då är det ofta ett tidsperspektiv och en geografisk perspektiv. Stockholm är väl tyvärr då ett väldigt bra exempel där det är väldigt många som drabbas av den här flaskhalsen och ett ganska stort område. Men det skulle ju kunna vara den där stationen, Anna, som du berättade om, som skulle kunna ha blivit överbelastad på grund av era laddstationer. Och där, det är väl också en kommentar, liksom, ja, vi har tarifferna och vi har en flexmarknad som vi hoppas då kunna starta upp här. Och jag tror ju kanske lite mer på flexmarknaden, där marknaden får sätta priset och där det blir riktat och lösningen löses där problemet är. Vi har ju, även om vi nu har ett problem i Stockholm, så har vi ju områden där vi har väldigt god kapacitet i näten, och där kanske vi inte liksom ska straffa de som använder lite mer, för att det är inget problem just i, ja, norra Värmland eller vad det nu skulle kunna vara. Mattias, vill du ha avslutande ordet för dagens diskussion? Vad tar du med dig utifrån de kommentarer vi har hört hittills? Men jag tycker det har varit jättespännande diskussioner, och uppenbarligen så verkar vi vara överens om att det finns mer att göra på elmarknaden när det kommer till kundernas roll, att det finns en potential, och frågan kanske är hur ska vi liksom komma åt den potentialen. Vi är inte där riktigt än idag, just idag kanske det ser mörkt ut, men vi får hoppas att det blir mer forskning, mer studier, mer pilotprojekt, och så får vi se vart det bär. Det låter som ni har ett samarbete på gång redan, så det låter bra. Jag tror att det får bli de avslutande orden för dagens webbinarium. Innan ni loggar ut så vill jag bara passa på att nämna att redan den 30 september så anordnar vi ett webbinarium om behovet av en reformerad elmarknad. Det är den rapporten som Sebastian nämnde i sin kommentar också, som kommer presenteras, en ESO-rapport författad av Bodis Falusi tillsammans med Lars Bergman. Det här seminariet och mycket mer kan ni anmäla er till på vår hemsida. Och med det så får jag rikta ett stort, stort tack till dagens alla talare och till Mattias för den rapport han skrivit för oss på SNS. Och önskar alla er i publiken en fortsatt trevlig eftermiddag. Tack så jättemycket för idag.